Då ska vi se vad det här blir. Jag börjar med att skriva ihop vad täljaren är. För 3 upphöjt till 2 gånger 3 upphöjt till 3. Det är detsamma som 3 upphöjt till 2 plus 3 genom 3 upphöjt till 4. Och det här är ju då 3 upphöjt till 5 delat med 3 upphöjt till 4. Det här mellansteget det behöver man inte skriva, utan man kan direkt gå till 3 upphöjt till summan av exponenterna 5 delat med 3 upphöjt till 4. Sen använder vi oss av den här räkneregeln för potenser. Så jag får 3 upphöjt till den här exponenten minus den, så 5 minus 4, som är då 3 upphöjt till 1. Och 3 upphöjt till 1, ja, det är 3. Så svaret blir en 3.